Hej, Elsa här från Elsas bokhylla. Det är dags att sammanfatta september månads läsning. Jag håller ju på att gå in i en läsvecka och därför har jag varit väldigt kräsen med vilka böcker jag tar upp. Jag har DNFat en hel del böcker i september. Så därför så kan jag säga att de böckerna jag pratar om nu är verkligen böcker jag rekommenderar. Alla är lika bra, nej, alla är absolut inte lika bra, men alla är bra och jag rekommenderar dem. Det är en del böcker vi sätter igång med en gång, där jag börjar med den jag tyckte minst om och avslutar med den jag tyckte bäst om. Det jag kan säga om september är att i och med att jag har varit väldigt kräsen och jag håller på att liksom hamna i en läsvacka, så har jag inte klarat av en av bokutmaningarna, och det är damma av. Jag DNFade nästintill alla damma av jag tog upp. Jag har en damma av den här månaden och målet är ju att ha 2,5. Så tyvärr, men sånt blir det i alla fall. Men den boken jag vill prata om nu är faktiskt en damma av, den enda damma av i den här månaden. Jag pratar om The Infinite Plan av Isabel Allende. Det här är också världslitteratur. Jag har ju fått en liksom slags lite förkärlek till Allende. Jag har börjat plocka upp och läsa hennes böcker. Jag gillar dem väldigt mycket. Det är sydamerikanskt, det är magisk realism och det är episka familjesagor. Det bara får följa med en person hela livet och jag gillar det. Och det gäller den här också. Det här får vi följa med hennes man som hon är gift med, som berättar om sin livshistoria. Och man får följa med från att han är barn till att han är vuxen och träffar henne. Jag tyckte om den, gav den en stark 3. Den var lite för lång för sitt eget bästa. Första halvan är väldigt, väldigt Allende. Magisk realism och lite mystiska händelser. Andra halvan tycker jag faller i takt, måste jag säga. Men en 3 och jag gillar ju Allende. Och jag känner igen henne väldigt mycket i det här. Och jättebra liksom. Nästa bok jag vill prata om är den som slumpen valde. Nämligen Breaking Free. Eller jag lyssnar på den på svenska. Den heter Min far sektledaren av Rachel Jeffs. Det här är en facklitteratur. Vi får följa med Rachel som då berättar om hur det var att bo och leva, var född i en sekt där Warren Jeffs var sektledare. Den är otroligt hemsk, väldigt, väldigt bra. Jag ska inte prata så jättemycket om den för jag har gjort en läsvlogg. Jag länkar den ner i beskrivningen så ni kan höra mina tankar om den och följa resan när jag läste igenom den. Jag tyckte den var jättebra. Men jag upplevde också att hon hade en sån distans till alltihopa. Och jag ville, vilket är bra, hon säger det i början att jag är inget offer. Utan jag vill bara att ni ska veta hur det var att leva i den här sekten. Och det är ju bra, men jag hade velat höra hennes tankar, mer om hennes tankar angående vilka, liksom, på de här besluten hon tar. Jag är nyfiken på hur det kommer sig. Hon stannade ju där väldigt länge i sekten. Och jag ville, på slutet kändes den lite stress, alltså, på slutet kändes den verkligen stressat liksom. Den förtjänar ett par sidor till faktiskt, måste jag säga. Den är ju väldigt kort, den var bara 7 eller 8 timmar lång som ljudbok. Jag tycker att den förtjänar mycket mer tid och beslutet att ha levt hela sitt liv i den här sekten och sen lämna den. Jag hade önskat att den biten borde ha fått lite mer plats. Typ det enda. Men en 3 gav jag den. Jag tycker det här var en jätteviktig läsning och rekommenderar den starkt. Sen ska jag prata om en annan bok som också är med i en annan läsvlogg som jag håller på att klippa nu. Och det är Familjen Lams återkomst. Det är, jag kan nog prata av Lisa Jewell. Jag ska nog prata om den första boken också, för det här är en andra bok i en serie. Den första boken heter Familjen Lams hemlighet. Ni får se den här också. Så jag kan inte berätta om vad återkomsten handlar om. Men jag tar bägge två här och nu, känner jag. Och det är att vi får följa med det som börjar första boken då. Familjen Lams hemlighet. Och det är att det är en familj, rätt så välbärgad familj i London. Där en person kommer in och saker och ting händer i den här familjen. Och det är hemskt, det är brutalt, det är otroligt mörkt. Och sen så får man följa med det här, hur det liksom, vad som händer med den här familjen och hur det saker och ting slutar sen. Och sen när familjen Lams återkomst så knyter hon ihop säcken, för det måste ha lösa trådar i första boken. Men på nummer 2, på familjen Lams återkomst, då liksom
så knyter hon det alltihopa så att man får veta vad det är som hände sen efter de här händelserna i det här huset. Och då har man flyttat fram i tiden också. Jag tyckte om de här spännande, troliga karaktärer, jätteroligt. Jag ska inte prata så jättemycket om de här för att jag, i alla fall Familjen Lams återkomst har jag ju som läsvlogg, då kan ni höra mina tankar där. Nej, de här var jättebra, spännande, rekommenderar dem om du gillar mystery thrillers. Det här har du riktigt spännande böcker. I bokcirkeln valde vi att läsa klassikern Pesten av Albert Camus. Det här är ju liksom den är skriven på 40-talet, men den befinner sig i en stad och där man får följa med karaktärerna i en stad där pesten kommer. Eller det är en sjukdom, det är en virus, det är någonting och de blir helt avskärmade. Jag tyckte den här var jättebra. Jag tror att jag tycker att den här är så bra nu på grund av pandemin. För igenkänningen var stor. Det var väldigt mycket paralleller där kring. Hade jag läst den innan pandemin hade jag tyckt att den var hemsk och liksom hade fortfarande tyckt att den var bra och jobbig. Men jag hade inte fått det här igenkänningen som jag fick nu. Otroligt välskriven. Gick fort att läsa. Jag slukade den här boken på typ 2 dagar. Och jag vill läsa om den för att när vi diskuterade den i bokcirkeln så kom det fram en hel del saker som jag kände att jag hade missat eller andra infallsvinklar. Alla hade sin egen version av den här boken, vilket var helt fantastiskt att lyssna på. En av de mest intressanta konversationerna jag måste ha varit med om, måste jag säga. För det var en jättebra pratstund om den här boken. Jag rekommenderar den otroligt mycket. Den är hemsk, den är jobbig, så ja, det måste jag ju varna. Men värd att läsa, speciellt efter pandemin, måste jag säga. Ännu en mystery thriller. Jag har tagit mig igenom ganska mycket mystery thriller för det har varit enkelt för mig. Jag tycker om det. Det har hjälpt mig i min lässvacka. Den här, Jackal, av Erin E. Adams. Jackal. Jag kan inte uttala det, men du vet det är djuret. I alla fall, mystery thriller också. Jag har en läsvlogg på den här. Jag länkar den nere i beskrivningen. Jag tror att den här är med i del 4 och Familjen Lams är med i del 5. Men bägge två länkar jag här i beskrivningen om ni är nyfikna. Vad handlar den här om då? Nu ska vi se, vad heter hon? Liz Rusher, tror jag hon uttalar det. Hon åker tillbaka till sin småstad. Hon vill inte tillbaka dit. För att när hon var där så blev hennes kompis kidnappad och brutalt mördad i skogen. Hon vill inte tillbaka dit. Men hon måste åka tillbaka dit för hennes bästa kompis gifter sig. Så hon åker tillbaka dit. Men sen så hennes bästa kompis dotter försvinner och blir kidnappad i skogen. Och då börjar hon luska i det här. Och inser att det här är någonting som upprepat sig flera gånger. Där flickor blir kidnappade och mördade i skogen. Och det gemensamma nämnaren är att alla är afroamerikaner. Så hon börjar gräva i det här. Jag måste säga att jag tyckte det här var jättebra. Och jag älskade slutet. Jag fick höra att slutet skulle bli helt såhär, vad heter det? Att den skulle flippa ut på slutet. Men jag tyckte inte det. Jag tyckte den här var bra. Det här är en liten övernaturlig touch på det. Så gillar man inte sånt så. Men jag tycker den här var så bra. Jag ska inte prata så mycket mer om den. Jag gav den en stark 4. Jag ska inte prata så mycket mer om den. För att jag har ju i läsvloggen så berättar jag ju ganska detaljerat om mina tankar. Men jag rekommenderar den så bra. På 3:e plats i september så kommer Remarkable Bright Creatures av Shelby någonting. Ni ser henne, den här i alla fall. Den läste vi i bokklubben och jag måste säga att jag ställer mig upp och sjunger i kören för att sjunger högt för att jag håller med allt om vad folk har sagt det här. Vi följer med, det är en vänskapsbok mellan en kvinna, städerska på ett akvarium. Hon blir kompis med bläckfisken där och de hittar ett sätt att kommunicera med varandra. Det är lite av en mystery thriller, inte thriller, men det är ett mysterium att lösa här också. För att bläckfisken vet någonting som städerskan borde veta och han försöker förmedla det till henne. Jättefin bok, jag tror ganska mörk. Den är inte perfekt, långt ifrån. Men en mysig bok som gick snabbt att läsa och man blev liksom varm i kroppen. Och jag tror att jag gillar, hade det här varit till exempel ett annat djur så det hade jag kanske inte tyckt att den var jättemysig. Men just att det är havet och bläckfisken och jag känner mig hemma där så tror jag att jag tycker om det mer än vad jag
än vad jag kanske hade gjort om det hade varit ett annat djur. Bara så ni vet. Men jag tyckte det här var jättebra. Stark 4. Rekommenderar den och jag tycker att jag håller med. Det är en väldigt fin och liksom mysig bok. Och det finns vissa grejer som är... vissa karaktärer som är lite... som jag inte tror på riktigt. Men storymässigt, jag tycker att den är jättebra. Rekommenderar den. Kör på. På andra plats har vi ännu en mystery thriller. Alltså helt sjukt. Och ännu en bok som har varit med i en läsvlogg. Så jag ska inte prata jättemycket om den. Men jag måste ändå ta upp den. Jag pratar om Daisy Darker av Alice Finney. Alltså den här boken har jag sett lite överallt. Nu i alla fall på svenska Instagram och så. Och det här är ju en... Ja, men det här är väl en kärleksförklaring till Agatha Christies And Then There Were None, som jag måste läsa nu. Vi får följa med familjen Darker som inte har träffats på typ 20 år. Men nu ska de samlas här på den här ön och fira deras farmors 80-årsdag. Och de är där, de fastnar för en storm, såklart. Och en och en börjar dö. Vad är det som händer? Jag tyckte att den här var fantastiskt bra. Slutet tyckte jag var jättebra. Men jag är lagd åt det hållet. Men jag ska inte prata så jättemycket om den. Mer än att jag tyckte verkligen om den här boken. Och jag tyckte om slutet. Jag tyckte om vägen dit. Och jag blev jättesugen på att liksom, ta upp Agatha Christies boken. Som den är typ lätt baserad på. Stark 4, jag länkar i beskrivningen så kan ni lyssna på mina tankar om ni vill. Och på första plats så har vi Things We Do in the Dark av Jennifer Hillier. Och som ni vet säkert så här också en mystery thriller. Och jag har gjort en läsvlogg till den också. Så jag ska inte prata jättemycket om den. Men här får vi följa med en tjej. Hon blir anklagad. Alltså första kapitlet handlar om att hon blir anklagad för mordet på sin man. För man hittar liksom henne tillsammans med mannen som är död. Och hon blir fast anhållen och liksom åker in i fängelse. Inte fängelse, men hon blir så här. Ja, ni vet, hon åker fast. Och så får man följa med henne. Och hon måste vara väldigt försiktig med vad hon säger till polisen. För att hon har en mörk hemlighet. Vi vet inte vad det är än. Men det är en mörk hemlighet. Jag ska inte gå in så jättemycket på mina tankar. Vad jag tycker. Mer än att jag tyckte den här var otroligt välskriven. Jätteväl uppbyggd. Författaren är fantastisk tycker jag. En av dem... Ja, den här var jättebra på så många lager. Och den hade många lager. Mycket twist and turns. 2 av 3 stora reveals. Twistar, eller vad man ska säga, hade jag koll på. Men det förstörde inte läsupplevelsen. Jag tyckte den här var otroligt bra. Jättebra. Och trovärdig och fantastiska karaktärer. Vissa hatar man och vissa gillar man. Och jag älskar den här känslan av att man inte kan lita på huvudkaraktären. Jag älskar den känslan. Som sagt, en stark 4. Jag ska inte berätta så mycket mer om den för att jag har gjort en läsvlogg. Som sagt, jag länkar allting i beskrivningen så kan ni gå in och lyssna på mina tankar mer ingående. Nu så. September började bra. Jag har börjat komma in i läsvecka. Jag är otroligt nervös inför den, men jag är så glad att jag har DNFat böcker. För det har gjort att de här böckerna som jag faktiskt har hållit mig kvar vid har varit böcker som har gett mig otroliga läsupplevelser och som jag känner mig trygg med att säga att jag rekommenderar dem till er. Men som ni ser, det har varit en blandning. Tyvärr damma av blev vi sådär. Vi får se hur oktober blir. Jag är otroligt försiktig inför oktober om jag ska vara ärlig. Och jag kan säga redan nu att wrap-upen på oktober, det kan bli vad som helst. För jag vet inte om jag kommer lyssna på min TBR för oktober alls. Jag vet inte. Men september har varit helt okej. Och jag är såklart jättenyfiken på hur er september har varit. Berätta för mig i kommentarsfälten så hörs vi där. Vi syns nästa vecka och glöm inte ge mig en tumme upp och prenumerera gärna på min kanal om du inte redan gör det. Ha det så bra. Hej då!